Klart för start. De är iväg. Starten har gått i första loppet. Mycket snabb ut. 5 Mindbender. Sist iväg 10 Ella Brown. 6 Angry River. 9 City Bridge. När 5 Mindbender enkelt tog han om ledningen för ett Magical Red. Utvändigt om 1 Magical Red. 4 Shasha Poya som utvändigt om sig har 7 Coppelia. Som femma ser ni grönt nu. 9 City Bridge, Alina Ögren. Bakom där som sexa just nu. 3 Honor Roll. Som en och en halv längd bakom sig har som näst sist 10 Ella Brown. Släpar gör 6 Angry River. Snart har de avverkat den bortre långsidan. Går in i den sista svängen med nummer 5 Mindbender i ledningen. 5 Mindbender leder för 4 Shasha Poya. Lite riden just nu, både 1 Magical Red, 7 Coppelia, ut i tredje spår då, 9 City Bridge. Positionerar sig, gör 3 Honor Roll, 10 Ella Brown för ridning. Fortfarande en bra bit efter 6 Angry River när vi närmar oss upplopp. I en stor ledning in på upploppet, 5 Mindbender. Elin Rödjare på 5 Mindbender har fortfarande ett klart grepp. Nu kommer 3 Honor Roll mellan hästar. Nu börjar det ta emot för 5 Mindbender. 5 Mindbender kastar in handduken. Här kommer utvändigt 4 Shasha Poya. 3 Honor Roll. Bra går också 9 City Bridge. Men det är 3 Honor Roll. 4 Shasha Poya sida vid sida in mot mål. 3 Honor Roll slår av och vinner. 3 Honor Roll. Jessica Watts.